Hej, välkomna till MyFDs blogg. Det är vecka 33. Välkomna tillbaka från semestern. Jag heter Björn Westerholm, jag är vd för MyFD Holding. De av er som känner mig vet att jag har pratat om PowerGap väldigt många år. Och PowerGap är i praktiken då definitionen på den energi som vi förbrukar varje dag i våra telefoner och den energi som faktiskt batteriet kan laddas upp med och ta med oss den energin ut i den mobila världen. Och ni vet också att jag förespråkar bränsleceller, jag tror att bränsleceller kanske är den enda teknologin egentligen som kan lösa powergapet på riktigt på grundval av energitätheten och så. Jag måste erkänna att jag hade fel, vi hade fel allihopa. Vi har ju hela tiden prediktat att datakommunikation och video, mobilvideo är de element i mobiltelefonens applikationer och teknik som faktiskt kommer ta den största delen av energimängden i batterierna. Jag hade bettat om mobilvideo, absolut. Men i somras hände något fantastiskt. Pokémon Go. Det här spelet som många av er spelar, kanske era barn, kollegor, väldigt många i världen som spelar Pokémon Go nu, har en enorm power draw. Tar ut otroligt mycket energi ur batterierna helt enkelt. Och det har blivit som en världsomspännande övning där alla är ute och spelar Pokémon Go. Men det är GPS och det är kamera som mäter upp hela energimängden i batteriet. Och vad betyder det? Vi kan inte överskatta den energi som telefonerna kommer att sluka när vi använder dem så som vi vill använda dem och använder de applikationer som vi normalt sett vill ha. Vi kan bara underskatta den energibehovet som kommer att finnas för framtiden. Pokémon Go är det första AR-spelet, applikationen som egentligen har fått den här genombrytningen. Så vad gör vi på MyFD åt det här då? Ja, vi fortsätter vår kamp mot PowerGap, vi fortsätter att utveckla Jack, vi fortsätter att kvalitetssäkra hela vår produktion och vi jobbar vidare mot en totalt grön energi och mot riktig mobilitet. Vi ses snart igen. Tack så mycket.